kväll tänkte jag vi ska jobba med en vals ifrån Rättvik som kallas för Svensk Annas vals. Och för att göra en lång historia kort så var det så att Svensk Anna från Rättvik fick jobb som piga i Hälsingland och där hörde hon på sin lediga dag en mässingssextett som satt i parken och spelade. Och de spelade bland annat en vals som hon tog till sig och sen, kanske många år senare, trallade för de lokala spelmännen i Rättvik. Och nu är det en genuin Rättvikslåt. Varifrån den här mässingssextetten fick den här låten? Det vet ingen. Troligen via noter, men vem skrev noterna? Ingen vet. Och så här är det med muntlig tradition. Den vandrar oavsett gränser. Och den variant som jag tänker spela, det är Jerpe Eriks variant. Och Jerpe Erik, det var en Rättviks spelman, dragspelare, som köpte en gård i Bingsjö. Och jag vet inte om man ska räknas som Rättviksspelman eller Bingsjöspelman. Men jag har spelat med honom vid ett antal tillfällen och jag kan inte göra den av vägningen. Han spelar väldigt följsamt. Och det här är alltså Jerpe Eriks variant på Svensk Annas vals. Jag spelar den nu innan jag pratar sönder det här. Så du kan avgöra om det är någonting att lära sig eller inte. Den går i David-dur. Den jag har lärt mig, det är inte Jerpe Erik, utan det är, oj, nu kommer jag inte ihåg namnet. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, det kommer inte fram någon namn. Ja, det får vi ta senare. Hur ska vi gå vidare? Jo, vi ska ta det sakta. Sakta med allt. Alltså drillar och sånt där. Börjar ju egentligen med en...
drillhistoria. Saktare och med ännu mindre drillar och sånt. Och då struntar jag i den här början. Då struntar jag med. En, två, tre. Reprisen, andra. Där har du grundtonerna i låten. Jag avslutar med att spela den en gång till. Och då kan jag inte 100% garantera att det blir exakt lika som första gången. Så lyssna före, mellan och efter. Thank you.
jag snubblar på mållinjen där. Ja, ja, så kan det gå. Det man kan jobba med den här låten är ju faktiskt då lite grann starkt och svagt. Den inbjuder till att jobba med starkt och svagt. Alltså vissa fraser tar man fram lite mer och vissa fraser tar man ner lite grann. Starkt och svagt och var och när och hur, det avgör du, för det är din version av den här låten. Det är inte min version, det är inte Jerp-Eriks version, det är inte han som jag inte kommer ihåg vad han heter, Lars Ljunggren. Nu kom det. Det är inte min version, det är inte Jerp-Eriks version, det är inte Lars Ljunggrens version, utan det är din. Den är det som räknas. Lycka till. Vi ses när vi råkas.